E-handelsbolaget Zalando har bestämt sig för att inte köpa in produkter från svenska SCA. Och Nestlé gjorde precis samma sak i höstas. Och de menar att SCA kränker mänskliga rättigheter. Vilka konsekvenser kan det här få? Det ska vi prata om i dagens Skogen och kapitalet. Jag säger varmt välkommen till Fredrik Reuter på Skogsforum. Ja, tack så mycket. Roligt att vara med. Du bevakar skog på heltid och har gjort under lång tid. Vad säger du om det här som händer nu? Vad är det SCA håller på med? Och vad är det Zalando har beslutat kring? Ja, från första början så jag tror att det har att göra med att vi har ganska starka miljörörelser som vet vilka nerver de ska trycka på. Det visar sig i Zalando-caset tror jag att det var väl Greenpeace och Skydda skogen som hade tryckt på ganska hårt. Och då biter det. För jag gissar att tittar du på Zalandos kunder så är de snabbflyktiga också. Och det gäller ju att hålla varumärket högt för dem. Så minsta lilla så gör de. Men kritiken som riktas mot SCA, det är, man pratar om kränkning av mänskliga rättigheter och även avverkningar på känsliga områden. Ja, absolut. Och det kan väl, jag tror att det är en kombination. Jag tror att det kan vara så att miljörörelsen har tryckt på extra hårt. Det tror jag. Men samtidigt så ingen rök utan eld. Vi har ju sett det bakåt i tiden att skogsindustrin går ju hårt fram. Det är hög avverkning. Det är allmänt känt även hos svenska politiker att vi avverkar skyddsvärda skogar och sånt där. Så trycket är ju ganska hårt på skogen. Så ingen rök utan eld. Det tror jag inte. Ja, för samefrågan är väl högst aktuell frågan här. Just med att lavarna försvinner för att man planterar contortatall, är det så? Och sen så då dör lavan och renarna förlorar sin föda. Absolut, så kan det nog vara. Samtidigt så säger ju SCA att de har en dialog med samerna och att det sköts åt alla håll och kanter enligt regelverken och sånt där. Så, det är en infekterad fråga. Ja, men du är lite inne på det, så här, du pratar om miljörörelsen. Är det ren lobbyism som har orsakat det här beslutet? Eller som ligger bakom beslutet? Det är inte liksom någon lobbyverksamhet, för de har ju legat på stenhårt med ta bara den här under 2025 alla överklagade ärenden det var på avverkningsanmälningar, speciellt i norra Sverige. Och där får de ju också då vatten på sin kvarn för att Mark- och miljödomstolen då går in och stoppar vissa avverkningar som de facto visar att systemet fungerar inte. Utan det är Skogsstyrelsen som har brustit i sin tur. Och då får de ju vatten på sin kvarn. Då är det ganska enkelt. Och då fortsätter de. Så jag tror inte att det är ren lobbyverksamhet. Det finns ju en grund. Det finns en grund i det hela. Men sen så kan det nog finnas inslag av det också. Men jag tänker så här, Sverige brukar ju ofta tycka om att kalla sig för bäst i klassen i det mesta och prata om kvalitet och miljömedvetenhet. Hur slår det här mot SCA? Ja, jag tror det kan slå ganska så illa faktiskt. En gång och ingen gång. Nestlés gång och ingen gång. Då hörde vi ju ganska snabbt, både vitt och brett, att Nestlé själva då, de är verksamma i Ryssland och säljer fortfarande trots att Ryssland krigar i Ukraina och så vidare. Och då tror jag att det fick nog lite fäste. Det blev inte så mycket av det, men en gång och ingen gång. Men nu har vi ju i princip ett mönster med Zalando. Och då tror jag det är allvar på riktigt. Det är ju, tittar man på det rent krasst så är det ju så att varumärket får stryk när två relativt stora företag väljer att gå ur. Och då rätt eller fel spelar nästan ingen roll, för det är ju varumärket. Det har ju inte med om Nestlé jobbar i Ryssland eller om SCA kanske gör alla rätt. Det här är ju en kundfråga och ett varumärkes. Och det är väl också så att varken Nestlé eller Zalando har varit några storkunder i SCA, men det räcker med att de ändå gör ett statement och säger att de inte ska handla några mera produkter från SCA.
De har väl inte varit direktkunder om jag har förstått hela rätt då. Och det är nog väldigt få av de här slutköparna som är, utan du har ju de här, jag menar SCA säljer ju till konverterande företag, alltså de som verkligen gör den här slutkartongen som Zalando sen använder. Så det är klart att SCA har ju inte de här slutkunderna direkt, men indirekt så har man ju det. Och då, även i den kedjan kan det ju gå fort om det får fäste. Börjar en så följer fler efter, för att det är väldigt enkelt att hitta gratispoäng i både debatten och för det egna varumärket. Men du har någon tanke där om vad som händer i nästa led om man då väljer bort till exempel nu då SCA, vart går man då istället? Där är jag nog mest oroad. Och det har inte med Nestlé och Zalando att göra egentligen, utan det är lite mer som att Nestlé och Zalando blir lite lök på laxen i det här. För det ser vi faktiskt nu, där tycker jag att det största kvittot vi har fått på det är ju att stora företrädare för skogsindustrin går ut i debattartiklar nu under februari månad och talar om just det här att nu måste staten hjälpa skogsindustrin för nu går det dåligt. Och så nämner man det, man har aldrig gjort förut mig vetligen, men man nämner starka internationella aktörer. Och jag läser ju det som, och det här är det stora, det är ju att under 2025 så har ju ett brasilianskt, typ världens största massatillverkare Suzano, som ihop med företag i Kina har lyckats få fram eukalyptusmassa som kan härma den här långfibriga nordiska barrmassan som kallas NBSK. Och nu gör de en grej av det. Sen så tror jag inte, det har inte varit något spel bakom gallerierna, det tror jag inte, utan nu ligger ju Suzano främst spår mot EU och säger att titta här nu har ni slipper avverka urskog i Sverige, vi har omloppstider på 6 år, det är på nedlagd gammal åkermark som jag ändå inte kan göra någonting på. Vi gör det billigare, vi gör det bättre och vi följer avskogningsförordningen. Så snabbväxande träd i Sydamerika och sen produktutveckling i Kina, och sen vad händer då med den nordiska marknaden? Ja, det blir inte bra alls. För det ska vi ju ha, om vi ska prata klarspråk så är det ju tyvärr så då att svensk skogsindustri har ju haft ett guldägg i sin NBSK-massa, den långfibriga massan. Den har varit väldigt bra för dem. De har tjänat stora pengar och det är egentligen det enda stället de har tjänat pengar på i snart en mansålder. För sågverken har de inte fått snurr på. Och då har sågverken blivit styrmodligt behandlade och så har man satsat allt och lagt alla massa ägg i samma korg. Och vad händer då om det går snabbt nu då? Att du köper snabbt och billigt eukalyptusmassa då, som gör exakt samma sak. Men då, det är där jag ser den stora oron. Och för att få in en fot på marknaden så kan man tänka då att Kina gör vad? Ja, de gör ju som de alltid har gjort. De prisdumpar ju. Det är ju jag vet inte om man sticker ut, men jag säger, men det är väl typ lite så här halvstatligt att men nu ska vi in, säger staten, och så får de ersättning från staten istället och så dumpar de priserna bara för att komma in då. Det är inte första gången det händer och troligtvis inte sista heller, så man får bara leva med det, tror jag. Men det stora i det här, det är ju att som det verkar nu då, och när man läser de här sakerna som har kommit från Kina och Brasilien, så slår de sig för bröstet på att nu har vi lyckats, nu har vi odlat fram och fixas, nu kan vi göra långfibrig eukalyptusmassa som ersätter NBSK, och där har du den stora oron, tror jag. Finns det något S i rockärmen att dra fram här uppe i Norden? Det man ser att om man tar bort det här den unika egenskapen som vi alltid haft med att den har varit så stark, den långfibriga massan. Är den inte det längre och det finns billigare alternativ, men då har nog den största delen är nog borttagen då. Det finns väl några segment som det fortfarande kan fungera i, men de segmenten vill man ju inte vara beblandad i, för det handlar om krasset så är det cigarettpapper. Är det vad som väntar oss om vi inte lyckas hålla emot eukalyptusen, menar du? Att det blir cigarettpapper av våra produkter?
Ja, men det kan ju vara, för cigarettpapper är ju en nisch som kräver det är ju extremt tunt och det måste vara extremt starkt. Så där kan det vara en sån sak som där eukalyptusen inte klarar av det. Men det är en känslig fråga att prata om cigarettpapper också. Men nej, annars så är det ju... Ja, det är därför jag är orolig. Men om vi går tillbaka till SCA då, nu återigen då, Zalando och Nestlé, jag tänker att de ska inte köpa produkterna längre. Hur bör SCA hantera detta? Ja, jag tror i princip tvärtom vad de gör nu. Jag tror att de är ute på ett väldigt halt spår nu när de liksom försöker att tala om, ja, dels så säger de då liksom att de är ingen kund till oss, det är så lite. Men dissar man en kund som lämnar på det viset så brukar det aldrig bli bra. För det är sånt som sprider sig. Och då kommer ju snabbt nästa. Så jag tror att det är jättefel. Man måste ta ett helhetsgrepp om det här. Och jag tror att Vad skulle du råda dem till att göra? Ska jag göra en spaning så tror jag att de får göra tvärtom mot vad de gjorde för ett år sedan när de hotade att gå ur FSC. De får höja engagemanget i FSC. De får börja prata med miljörörelsen och ta med dem så att de får lite. Men lösningen då, är det att bli helt enkelt sadla om och bli bäst i klassen? Så att då kan SCA återta, anseendet? Ja, men det tror jag absolut. Det är väl liksom basen i det hela, att du alltid strävar att vara bäst i klassen. Men i det här caset så tror jag liksom att vi har hamnat i ett läge där det är väldigt, vad ska man säga, kaxigt. Det har gått under så lång tid i skogsindustrin som är fast i det här mönstret att vi är ju som vi alltid har gjort, vi är ju världsbäst ändå, oavsett vad vi gör. Men de måste komma fram till det och den insikten om att vi är nog inte bäst just nu. Hur blir vi det igen då? Och där tror jag det är alltså du måste ut och du måste prata med. Jag tror att nyckeln sitter i FSC, eller om det till och med blir så att på sikt att det blir ett nytt ersättare till FSC. För där sitter ju miljörörelsen med. De sitter ju med där. Så där har de liksom hela agendan kan sättas i FSC. Så istället för att hota och gå ur så ta tag i taktpinnen och nu ska vi försöka reparera det här. Tack så mycket Fredrik Reuter från Skogsforum. Tack för att du var med. Ja, tack själv. Och med det så går vi vidare till ATL. David Gustafsson ska vi höra lite grann vad som händer där och vilka nyheter tar han med sig från förra veckan. Den här veckan har varit kontrastrik får man säga. Det blev ju faktiskt rekordresultat för Arla. De redovisade den högsta mjölkinvägningen och omsättningen i företagets historia. Så att totala omsättningen på koncernnivå landade på 15,1 miljarder euro. Det motsvarar så mycket som 161 miljarder kronor med rådande växelkurs. Vad kan man sätta det i jämförelse då? Hur har det gått tidigare för dem? Hur pass bra är bra? Ja, men det här är den bästa omsättningen hittills som de har uppnått. Och det är även rekord i mjölkinvägningen. Och det är en viktig förklaring till de här fina siffrorna. En mjölkinvägning på 14,3 miljarder kilo. Och sen hade vi även väldigt höga världsmarknadspriser på mjölk i början av året. Väldigt hög global efterfrågan. Och en tillväxt för ingrediensverksamheten också med olika specialiserade proteinlösningar. Som kvarg och sånt där som har blivit väldigt populärt bland inte minst folk som gymmar och så. Ja, det är en konstant bristvara och väldigt populärt har jag förstått att det är. Ja. Det är lite av en premiumprodukt då för Arla. Så att det var väldigt fina siffror och dessutom är det ju jubileumsår för Arla. Arla Foods firar 25 år som internationellt kooperativ då. Så att det var ju klang och jubel för Arlas vd i Danmark, Peder Tuborg. Men det kan ju inte vara för glatt och positivt, eller hur? Nej, dra ner oss lite så är du snäll. Vi får inte vara för glada här nu. Det finns ju alltid något litet smolk i bägaren. Så han tror att
Vi har ju redan sett att mjölkpriserna har sjunkit på grund av en överproduktion i världen. För att producerades ju väldigt mycket bra och näringsrikt foder till alla världens mjölkkor. Så att vi fick ju en överproduktion därav. Och det har ju pressat mjölkpriset. Och Peder Tuborg, Arlas vd, säger att han har aldrig sett en sån ökning i mjölkinvägningen under sin tid som vd. Och då har han suttit rätt så länge. Men nu tror han kanske att botten kan vara nådd här ändå. Vi tror att det kan ligga en liten korrigering framför oss, men sen ser vi en del positiva tecken några månader framåt i tiden. Men alltså, jag tänker bara, okej, så det går bra, alltså korna producerar mer mjölk, men då slår det mot lantbrukarna, mot bönderna. Ja, precis. Betalningen till bönderna har ju sänkts här senaste månaderna. Och vi har sett en priskorrigering. Och det är en trend man har sett i hela Europa. Och vd:n säger att man kan inte betala mer till bönderna än vad man får ut från marknaden. Då skulle vi gå i konkurs direkt, som man uttrycker sig lite drastiskt i vår... Det verkar vara ganska långt ifrån om man har gjort ett rekordresultat, men visst, absolut. Ja. Vad har hänt mer i veckan då? Vi går vidare. Och nu blir det tyvärr lite dystrare tongångar igen, för det blev miljardförlust för Södra. Med en rörelseförlust på 1,3 miljarder kronor så blev fjolåret det sämsta året för Södra sedan 2012. Så att det är ju ganska nattsvart för närvarande. Och bakomliggande faktorer, vad är det för någonting? Säger du? en trippeleffekt, säger vd:n Lotta Lyro, med högre råvarupriser, snabba valutaeffekter, Trump-tullar och annat. Och sen har vi en global minskad efterfrågan. Så att det har ju kraftigt påverkat resultatet negativt. Och det byggs ju väldigt lite fortsatt i världen. Samtidigt som virket är fortsatt väldigt dyrt. Det är ju en utbudsbrist som pressar upp priserna fortsatt. Det är mindre virke på den europeiska marknaden efter sanktionerna mot Ryssland. Har man inte sett några stormeffekter här nu då, efter Johannes, att virket flödar in och att virkespriserna sjunker? Ja, vi har inte sett några sådana tydliga effekter än faktiskt. För det att de har ju sänkts. De har sänkts, men virkesbristen är fortfarande stor, vilket håller upp råvarupriserna. Men vi har också sett att virkespriserna har sjunkit, ja. Avrundningsvis, hade du någonting där om stormen? Vad ser du för effekter där? Ja, den här stormen Johannes drog ju in i landet i slutet av december. Och det kom ju slutgiltiga siffror från Skogsstyrelsen. Den första uppskattningen gjorde gällande att stormskadorna låg på cirka 10 miljoner skogskubikmeter. Men nu har man då tyvärr behövt att korrigera upp den här siffran, så att skadevolymen räknas nu till 11 miljoner skogskubikmeter. Och det är siffror som är framtagna efter att man har gjort en enkätundersökning som har besvarats av 50 markägare med ett skogsinnehav på över 5000 hektar i stormområdet. Och nu så råder man markägarna att så snabbt som möjligt ta hand om virket för att undvika insektsangrepp. Och det är ju den här granbarkborren som är ett stort hot. Och det var Dalarna och Gävleborg som drabbades allra hårdast, som tog den stora smällen. Ja, exakt. Ja, verkligen. Mm. Du, David Gustafsson, tack så jättemycket. Ja, men vi ses igen. Det gör vi. ATL. Allt gott. Tack. Med det så rundar vi av för idag. Vi är tillbaka nästa vecka. Och tack för idag och ladda ner EFN-appen. Tack och hej! Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.